Hej på er! Jag har gillat en skuggfälla. När repet spänns så är skuggan fast så... Shh. Dante! Hej Ida! Vad gör du här? Jag skulle bara komma hit och göra sommarmellis, men så blev jag intrasslad i någon fälla. Jaha, oj. Ja, det blev ju lite tokigt. Den var ju tänkt till sommarskugga. Vänta, jag ska hjälpa dig loss. Ja, vill du hjälpa mig? Vi kan ju kolla in dagens filmer så länge också. Vi börjar med Loss och Lupus. Sen blir det Skattsökarna. Och vi avslutar med Vilse i Os. Men vad är det för sommarmännis du hade tänkt? Jo, men vi ska göra en jordgubbssorbet. Va? Är det sant? Ja, och sen så ska vi göra en fruktsallad till det. Så jag har med mig lite vattenmelon. Alltså, det låter helt fantastiskt. Lite äpplen. Wow. Lite mynta. Mm. Och Ida, kan du hjälpa mig att fördela lite frukt? Mm, precis. Göra två riktigt goda fruktsallader till oss. Ja, det kan jag göra. Ska jag ha någonting? Ja, du ska få ett par plasthandskar. Ah, perfekt. Och här är mina. Sådär, så ser vi får på dem. Men jordgubbssorbet alltså? Ja, ja alltså, det är en liten väldigt förenklad jordgubbssorbet-variant. Mm. Så det är frusna jordgubbar som jag snart ska visa er. Det är inte alltid så lätt att sätta på såna här handskar. Nej, sådär. Lite frusna jordgubbar som man lägger i den här matmixern. Gillar du jordgubbar? Ja, verkligen. Då tar vi många jordgubbar. Ja, det är svårt på sommaren. Alltid svårt att välja mellan vattenmelon eller jordgubbar. Så står man där i affären och så... Jag älskar verkligen. Men tänk att vi får både och idag. Ja, det tycker jag också. Så, lite jordgubbar. Jordgubbar, ska det vara någonting mer? Ja, sen så har vi lite florsocker. Aha, lite hur mycket florsocker? Mycket, hoppas jag. Ja, så, det blir fint. Och sen så ska vi ta lite citronsaft. Mm. Så nu delar jag citronen. Okej, för man behöver både sött och syrt. Balans. Mm. Så. Jag ser att jag inte får med några kärnor. Nej. Kan man göra det här genom fingrarna, ser ni? Sådär, så att blanda, om det skulle komma med någon kärna. Så. Då sköt jag iväg citronen. Då tar jag en till. Ja, det blir bra. Sådär. Sådär. Det var mycket citron, ja. Ja, definitionsfråga. Ja, okej. Okay. Jag är lite sur, så jag gillar det också. Okej, och nu ska vi prova det här. Ska jag hålla fram den? Ah, okej, okay. Nu måste jag sätta på den här en påknapp. Ah. Ska vi se här. För att ta ner lite. Mm. Och det här är ju lite knepigt. Så om man gör det här hemma så kanske man ska ha en vuxen med sig. Det tycker jag också. Ja. Provar vi igen. Sen lite börja. Och sen får man skrapa ner kanton efterhand. Så. Precis. Så får man ta det i omgångar. Och det här kommer bli så himla gott. Ja, men ska vi ta kolla lite på film medan vi fortsätter? Det tycker jag. Här kommer Loss och Lupus. Har ni sett? Dantes bild är borta. Han är verkligen skuggmisstänkt. Vi måste skuggförhöra honom nu. Dante, det är du som är sommarskugga nummer 5. Erkänn! Nej, jag är bara här för att laga sommarmellis. Varför har du då tagit ner din egen bild från skuggplanket, va? För att jag är inte sommarskuggan. Jag ska inte vara på det där planket. Dåligt argument. Dags för skuggförhör. Nej, men nej! Nej, men Ida! Ner med dig! Sluta! Nej! Dantesia! Vad är din relation till färgen grön? Men jag tycker att färgen grön är fin. Kolla, struts har en grön hatt. Jättefin. Mm. Färgen grön misstänkt. Nej, men nej. Dante, vad säger du om jag säger badankor? Jag gillar bada. Bada?
Men dra inga förhastade slutsatser. Misstänkt. Och vad säger du om jag säger Finland, va? Nej, men jag har varit i Finland bara en gång. Har du varit i Finland? Men en gång bara. Och de här platserna, känner du igen dem? Nej, det har jag aldrig sett. Den här då? Vad är det? Jag känner inte igen det. Och den här då? Nej, jag gillar inte gula byggnader. Jag är aldrig vid gula byggnader. Ja, konstigt. Men den här siffrorna då? Va? Va? Säger mig ingenting. Vad har du för telefonnummer, va? Det är hemligt. Hemligt? Och den här skuggplattan, är den din kanske? Nej, jag är inte sommarskuggan. Oh! Sluta på skuggfrågor. Förhör avslutat. Men det är bra, för glassen håller på att smälta. Ska vi inte äta sommarmelis? Ja, det kan vi väl göra. För jag har bjudit in en kompis, Matilda. Hon kommer att hänga med oss. Nej, vad roligt. Ja. Hej! Hej! Hej Matilda. Hey. Välkomna. Tack så mycket. Här är lite sommarmelis. Wow! Gud vad gott. Tack så jättemycket. Varsågod. Ja, jordgubbssorbet eller jordgubbsglass är det här. Tycker du om det? Ja, det är jättegott. Jag älskar all glass. Ja. Nu väntar jag studier. Ja, precis. Så taggade. Ska vi smaka? Ja, jag tycker det. Spännande. Wow. Jättegott. Och den var ju så enkel att göra också. Hur var det när man gjorde? Tränger den så. Jordgubb, florsocker och citronsaft. Wow. Och sen någonting som kan mixa. Ja. Perfekt. Vilket medlis. Det här kan man göra varma dagar. Men perfekt verkligen. Jag ser ju, alltså ni är ju kompisar. Och jag har förstått att ni har känt varandra länge. Men hur träffades ni? Vi träffades när jag bytte skola i femman. Då flyttade jag från en väldigt liten skola till en något större skola. Och då började vi i samma klass. I storstånd Klågrupp. Ja. Oh, okay. Men hur var det att komma ny till en klass? Var det svårt att få ner kompisar? Jag tyckte det var väldigt svårt faktiskt. Det var nervöst, man kände ingen. Jag hade en stora syster som gick på samma skola. Så jag kände igen några ansikten, men ingen i min klass. Kanske vi gärna, vi hade ju gått ihop väldigt lång tid. Men vad var det som gjorde att just ni lärde känna varandra då? Vad hittade ni hos varandra? Vi hade väl kul tillsammans. Man är lätt att umgås med liksom. Ja. Lätt att leka med, lätt att hänga med. Inbjudande och ville bli ens kompis. Och då, det tackar man inte nej till. Men hängde ni utanför skolan också eller bara där? Ja, senare. I början, det var typ först på högstadiet vi började umgås utanför skolan också. Precis. Och sen har ni hållit kontakten ända sedan dess. Exakt. Men vad tycker ni är en bra kompis? Vad är bra egenskaper? Jag tycker det är viktigt med en kompis som är snäll, som man kan ha roligt med och som, ja, men som förstår en och lyssnar på en. Verkligen. Vad tycker du, Dante? Nej, men jag håller med. Men också att man liksom, en kompis ska vara förlåtad, att man får lov att göra fel. Och att man kan göra, man får lov att bli arga på andra. Nu kanske inte vi har att arga på andra liksom. Nej. Men att man ska få göra fel och vara förlåtande och då liksom helt lyssna och vara ärliga. Exakt. Och sen Men någon gång har ni väl varit osams, eller? Jag vet inte, jag tog väl någon penna där på högstadiet. Oj. Kanske saltade pastavattnet lite för mycket när vi, när vi lagade mat på hemkunskapen. Men det blev fortfarande gott. Matilda skyllde alltid på mig att alltid blev det äcklig mat på hemkunskapen, så var det alltid mitt fel. Oj, det är väl kanske inte så schysst att göra egentligen. Om man kanske ska tänka kompisande. Men vi har förlåtit varandra, så det är okej. Det var ju skönt att höra. Och jag ser att ni har sådana här kompisarband. Ja! Ni är med i kompisklubben också. Exakt. Jättekolla, vad fint. Att med verkligen. Ja. Tack så vad fint mycket. Det är. Har du gjort det själv? Men vad finns det? Ja, det är hemligt. Men vad tycker ni är det bästa tipset om man vill ha en ny kompis? Jag tror att det viktigaste är väl att vara glad och vara snäll mot alla man möter. Ja. Och viktigt också kanske att man som tar in liksom de inbjudande. Och inbjudande. Att det är, våga säga hej. Precis. Ja. Nu ska vi kolla på film faktiskt. Här kommer skattsökarna. Det där var verkligen den snabbaste sköldpaddan jag sett. Men nu tror jag min sambo har med någon från kompisklubben. Hej Chloe! Hej! Var bor du någonstans? Jag bor i Ekotegård, Stockholm. Jaha. Och Chloe, du är med i kompisklubben, så jag undrar om du kanske har ett sånt här kompisarmband?
Ja. Får vi se? Ja. Åh, snyggt. Och när man är med i kompisklubben, då ska man ju vara en bra kompis. Vad tycker du är en bra kompis? Jag tycker att en bra kompis ska lyssna och försvara den om någon är elak. Och ska trösta den. Jättebra. Om man är ledsen. Verkligen. Det är så viktigt. Och nu under sommaren, har du gjort något kul med dina kompisar? Ja, jag har sovit över och jag har badat och varit på stranden med dem. Det låter ju jättekul. Och Chloe, kan det vara så att du tycker om att tävla? Ja. Vad bra. Det kommer du få användning för snart. Men häng kvar så länge så ska vi bara säga hej till Valle. Hej Valle! Hej! Tjena, var bor du någonstans? Jag bor utanför Kårsta mellan Norrtälje och Vallentuna. Ah, coolt. Och Valle, har du gjort något kul i sommar? Ja, jag har fyllt år. Har du? Hur gammal är du nu? Mm. 9. 9? Ja, det är inte illa. Och firar ni på något speciellt sätt? Mm. Vi åkte till ett badställe och firade med min farmor och farfar. Det låter som en perfekt födelsedag. Men Valle, du är ju med i kompisklubben. Har du också ett sånt här kompisarmband? Ja. Vill du visa det? Ja. Mm. Snyggt. Och Valle, vad tycker du är en bra kompis? Jag tycker att man ska stötta kompisen, till exempel om den sjunger för hela skolan. Så viktigt, för det är ju en jättenervös sak att göra. Men Valle, är det kanske så att du tycker om att tävla? Jättemycket. Åh, vad bra! För det är ju så att du, Valle, och Chloe, ni kommer vara med här och tävla idag. För idag ska vi ju rädda kapten Doris sköldpadda Blixten. Och för att göra det så behöver vi ju ubåtar. Och ni kommer få varsin ubåt. Och här kommer de! Ja, Valle och Chloe, ni kommer ju vara kaptener för ubåtar. Och Valle, du kommer vara kapten för ubåten Matilda! Yes! Hej Valle, nu kör vi! Och Chloe, du kommer vara kapten för ubåten Dante! Hej Chloe! Vi är Team Chloe, ja, vi är Team Chloe! Och när man ska tävla... Precis. Och när man ska tävla så måste man ju också bestämma vem som ska vara först. Och det ska vi lotta om nu. Då ska vi se här. Chloe, väljer du den gula vattenkannan eller den röda kaffepannan? Den röda kaffepannan. Den röda kaffepannan. Då ska vi se vad som står här. Det står Dante! Ja! Det betyder att Dante och Chloe kommer vara först ut. Men innan vi drar igång ska vi faktiskt kolla på Vilsios. Här kommer det. Nej, nu tappar de ju det magiska myntet. Och det är bara 3 timmar till solförmörkelsen. Men till något helt annat. Det är dags för oss att rädda kapten Doris sköldpadda Blixten. Här har vi ju våra ubåtar och de ser ju absolut ingenting. Och därför är det ju tur att vi har våra fantastiska kaptener med oss som kan styra de här skutorna rätt. Men ja, hur är det då om man ska rädda kapten Doris sköldpadda Blixten? Jo, det gör man genom att ta sig igenom den här hinderbanan. Plocka upp hoven. Ta sig ner till vattnet där sköldpaddan Blixten ligger och guppar. Fånga upp Blixten. För att sen bege sig mot Doris. Hon vill ju ha tillbaka sin sköldpadda, såklart. Vi tar oss igenom Vinterberget. Här gäller det att akta sig, för det finns ganska stor rasrisk. Sedan får man lyssna lite grann. För att här borta finns den läckande kranen. Den stänger man av på det här viset. Så att man sen kan gå vidare mot fisknätet. Här ser man att det är en fisk plus en nyckel. Och då får man akta huvudet och krypa ner. Och sen leta sig fram med händerna tills man hittar fisken med en nyckel. Här har vi den. Den kan man använda för att låsa upp det där hänglåset. Och sen är det inte långt kvar. Då är det bara sista spurten fram här till kapten Doris. Så att man kan ge tillbaka Blixten. Ja, det är så det går till. Man har max 1 minut och 30 sekunder på sig. Och den som kommer fram till Doris först, den vinner. Eller den som kommer längst på hinderbanan. För det här är faktiskt en riktigt svår tävling. Och det är än så länge ingen som har tagit sig hela vägen fram till Doris. Men vem vet, idag är kanske ett undantag. Men då ska vi se om våra första tävlande är redo. Chloe,
Är du redo där hemma? Ja, där ja. Toppen! Och ubåten Dante, är du redo? Jätteredo! Bra, då kör vi på klara, färdiga, gå! Gå rakt fram. Rakt fram. Rakt fram. Rakt fram. Ta hoven. Lite mer och ta hoven. Gå rakt fram. Lite åt vänster. Gå rakt fram. Rakt fram. Rakt fram. Gå rakt fram. Rakt fram. Böj dig ner och ta sköldpaddan. Där. Nu har du sköldpaddan. Gå rakt fram. Rakt fram. Rakt fram. Lite åt höger. Rakt fram. Rakt fram. Rakt fram. Lite åt höger. Rakt fram. Rakt fram. Nu är det 30 sekunder kvar. Bakåt. Lite mer upp. Bakåt. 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 Där. Stäng av vattnet. Vid på kranen. Gå rakt fram. Rakt fram. Lite åt vänster. Lite åt 10 vänster. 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 Gå lite bakåt. Rakt fram. Lite åt vänster. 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 Där var tiden ute. Kapten Chloe, grymt jobbat. Bra jobbat, Chloe. Hur kändes det? Tack, det kändes bra. Bra. Vad var det svåraste? Det var att försöka gå till nätet. Ja. Tyckte du Dante var duktig? Japp. Bra. Och hur kändes det för dig, Dante? Jo, men det kändes som att Chloe var en tydlig vägvisare. Ja, det tycker jag är bra avslut på det här samarbetet. Nu är det nämligen dags för nästa tävlande. Kapten Valle, är du redo? Ja. Bra. Ubåten Matilda, är du redo? Jag har aldrig varit mer redo. Då kör vi på. Klara, färdiga, gå! Oj, oj, oj. Okej. Rakt fram. Rakt fram. Där. Ta hoven. Ja. Okej. Okay. Ja. Lite åt vänster. Ska jag gå rakt fram? Höger. Höger. Vänster. Böj dig ner. Okej. Böj dig ner. Försök att fånga sköldpaddan. Där, lite ner. Åt höger. Höger. Upp. Ja, du fångar den. Du fångar den. Har framåt. Den. Okej. Ja. Framåt. Framåt. Stanna. Höger. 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 Framåt. Framåt. 30 sekunder kvar. Ja. Bra. Nej. Höger. Höger. Framåt. Framåt. Vänta, vänster. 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 Framåt. Framåt. Kranen här framme. Stäng av kranen. Där. Oj. Vänta. 7, 6, där. 5, 4, 3, spring framåt. 3, spring framåt. 2, 1. Framåt. Jag är inte din då. Oj, oj, oj. Ja, vi har ju en vinnare även om det är... Otroligt jämnt. Men Dante och Chloe, ni kom ju typ... Jag stod här och blockerade vägen för att skriva. Fantastiskt bra jobbat. Det var ett bra hinder. Ja, men grattis. Och Valle, wow, vilken insats. Du var så duktig. Verkligen. Tack till er båda. Hej då. Hej då. Hej då. Och Matilda och Dante, det har varit helt otroligt kul att ha er här idag. Tack så mycket. Jättefint. Tack för att du kom hit, det var jätteroligt att vara här. Ja, vad bra. Och hej då alla där hemma. Hej då. Hej då.